Ja vet inte. Alright allihopa, välkomna till videon. Jag kan vara fett under. Solen skiner, inte ett enda moln på himlen. Ni kan ringa mig, alltså bara bling när ni ser ett moln på himlen. Exakt, det går inte att hitta om mitt hår ser fjärt ut. Damer och herrar, välkomna till videon. Det är tisdag, det är sportlov för mig. Vilket är sjukt nice. Jag vet att många har skola, många jobbar och babbla. Men jag bor i Stockholm, jag går sista året på gymnasiet. Och jag har sportlov, dubbel upp. Bickan är till dig. Häng med in. Nej, men jag fick lite feeling att starta vloggen utomhus eftersom det är så fint värde. Alltså det är februari och det är liksom så här varmt. Det är helt galet. Häng med. All right, så det som händer är att just nu håller vi på att ladda massa kameror, batterier. Jag vet inte, vi håller på att packa väskor här till. Vad händer här ute? Vad händer här? Här har vi lite Ronin, en Vitamin Well, GoPro Mount, en till kamera. Massa grejer är på gång liksom. Grejen är så här, för typ 1,5 år sedan så var vi, jag, Daniel och Theo var och fota vid ett så här räls typ. Var det va? Någonstans eller? Mm. Ja. Eller? Det var en sån räls som satt i Stockholm typ. Jag vet inte, någon sån här övergivet. Det var så här gammal tågräls typ så här. Kolla, rälset fortsatte in i en grotta. Men där har de så här bommat, inte bommat igen, men typ det är så här en svart vägg därför. Men man kan liksom klättra över den. Och vi har alltid undrat vad som är där bakom. Och vi vet inte, vi vill gå in och kolla vad som finns där. Vi har gjort såna grejer en gång innan när vi besökte en färgfabrik, exakt. Nej, men vad heter det? Övergiven färgfabrik, exakt. Och den här gången tänkte vi faktiskt kolla in vad som är bakom tunneln där egentligen. För jag vet inte, jag kollade lite på YouTube. Jag hittade inte faktiskt någon som har hoppat in och kollat. Det kanske finns någon, men jag är dålig på att söka runt också. Så vi kommer behöva strålkastare och allting, för det är fett mörkt inne. Alltså det är helt kolsvart. Eller jag har inte varit där inne, men man ser ju över lite och det är helt kolsvart där inne. Så jag antar att det inte räcker med mobillamporna. Så vi kommer behöva dra till Jula eller Biltema, va? Jula, strålkastare. Ja, så vi packar ihop allting och så drar vi till Jula. Häng med. All right, vi går in på Jula, köper våra lampor som vi behöver. Sen så är det bara kickar vi dit. Oj, svarsta tiden, häng med. Okay, så vi behöver eltejp också, eller ja. Inte, vad är det här för tejp? Det är eltejp. Hockeytejp typ. Eltejp. Okej, eltejp. För att med GoPro en grej, för det är så här chest mount, men den sitter inte riktigt fast. Så det har vi. Sen har vi en lampa här, den borde fungera. Man kan ladda den i bilen och så är den batteridriven, så den här borde fungera perfekt. Det är inte de här, så jag vet inte fan, men ja, det här borde fungera. Sen har vi typ luren och grejer också. Vi kommer såklart inte kunna lysa upp hela tunneln, men det här borde fungera hyfsat i alla fall, känner jag. Så vi tar det, så drar vi till bilen, så drar vi bara. Fan, taggad på det ändå alltså. Ja. Okej, så nu håller vi på att ladda den. Här sitter det i bilen och bara, jag vet inte fan. Har du startat? Ja. Ja, den lyser rätt nu. Om man sätter på den här, kommer det hända någonting då? Hej! Vi laddar den här då, medan vi åker nu. Det kanske tar typ 20-25 minuter att ta oss dit. Jag hoppas det räcker nu. Tänk om lampan dör när vi är där inne. Det vore ju fan lite bananas. Så vi är då på väg dit till tunneln nu. Och jag vet inte, det finns några grejer jag är rädd för. Och den första är att det kommer vara folk där, alltså så här random folk. Jag tänker typ så här, inte kanske uteliggare eller sånt där. Eller jo, kanske typ så här som arga, att man kommer typ till deras ställe, jag vet inte riktigt. Farliga typer och så vidare, knarkare kanske, ingen aning. Så där är jag rädd för, och det hoppas jag inte vi kommer sätta på. Kanske någon konstiga hål, jag vet inte, någon så här, inte fälla, men typ så här vassa grejer och sånt där. Jag vet inte riktigt. Det känns lite läskigt allt uppe, men det är en fin dag, solen skiner. Vi ses av oss. All right, vi är framme och... Ja, det var så förut också. Här går man då ner. Akta. Över ett år sedan. Ja, akta här. Det är lite läbbigt också. Är det en boy där? Hej, vad sjukt. Okej, okay, så här, jag vet inte vad de håller på med här. Hej, boy! Hej! Om du kör med på den samhället. Det ser fan fresh ut typ. Vad fan har de gjort med? Scan to ride. I'm currently in a ride with another scooter. Va? Det är någon som inte har scannat ut den här. Åh, jävlar. Är det människor där då? Nej. Vänta. Den är öppen. Okej, det är lite folk lite längre fram. Jag vet inte hur länge de kommer att hålla på. Men vi tar med oss en drone. Vi ska plocka upp den nu. Vi drönar lite här. Får lite nice view. Sen går vi in där i grottan. Tydligen är den öppen nu, eller? Men skitsamma, vi ska ändå in där och kolla. Fy fan, okej. Let's go. Okej,
Okej, nu ska vi dra in till den här grottan typ, eller vad det är. Jag vet inte riktigt vad det är. Och jag vill se härifrån, men när vi kommer komma närmare kommer ni se att de har öppnat upp själva gången. Jag vet inte, när vi var för ett år sedan, ett och ett halvt år sedan, då var helt en bom och så var de tvungna att klättra över det. Ja, det är några meter upp alltså. Det här är ett jättegammalt tågräls. Jag vet inte om det har gått, om det har väl gått tåg här antar jag, för hur många år sedan som helst. Alltså vad kan det vara? Det måste vara över 100 år sedan alltså. Men ja, det kommer inget tåg längre. Jag sa till min morsa att vi ska lite, hon bara, tycker det kommer ett tåg då Samuel? Jag bara, det kommer inte komma något tåg. Tjena! Det var jag! Det var jag. Ja, Kings överallt. Okej, här känner man att någon har sprayat med sprayburkar. Känner du lukten till det? Oh ja. Ja. All right, så Daniel har varit här en gång innan. Ja, jag var alltså här för ett och ett halvt år sedan när vi tog bilder. Och då såg jag det här och bara, fan vad nice. Och sen var det så här. Det var stängt alltså, över hela. Daniel klättrade över så här. Ser ni hur högt det här är? Alltså det är ju flera meter högt då. Jag vet inte fan, men. Nej, men det här klättrade Daniel. Ja, det där gallret är nytt. Ja, var det på sidan? Ah, okej. Okay. Ja, det där gallret är nytt. Det fanns inte där förut. Daniel klättrade över det här också. Det är ändå högt alltså. Och då minns jag att du gick in en bit alltså. Ja. Och du sa, du vet inte, du vågade inte gå hela vägen in. Du var helt ensam. För jag klättrade och jag vågade inte klättra över. Men nu har ju någon kotta öppnat upp de här dörrarna. Jag vet inte varför. Och det luktar så fucking vidrigt här. Och det ligger skor, det ligger mattor, cyklar, det ligger allt möjligt här. Alltså kolla, kolla här liksom. Det är ju fan läskigt alltså. Och jävlar, kolla mycket burkar. Kolla de här spjuten. Det är bara läskigt. Vänta. De satt där förut. Där är det var galler. Nej, det slutar där borta. Gör det? Nej, det gör det fan inte. Ej, det är fan läskigt alltså. Det är fett läskigt. Det jag är rädd för, det är typ att någon ska stänga in oss här. Jag vet inte. Och illa Tedor skulle inte följa med in här egentligen. Och han är den som är taggad. Och bara, ej, nu fortsätter vi. Ja, kommer. Okej. Okay. Vi byter objektiv så kommer ni kunna se lite bättre. Så syns snart. Nu kommer inte bli fischa eller någonting. Så, ja. Jag lägger ner det. Där är vi tillbaka! Vi snackade lite nu när vi bytte objektiv och grejer. Vi bara, tänk om en tunnel gått upp sig till Odenplan eller någonting. Jag vet inte, alltså man vet inte vart det leder till. Det här är skitläskigt. Ja, jag vet inte, jag har inte ens kollat upp om det är någon som har gått hela den här vägen vart det leder till. Jag lightar den. Tänk om det är så här råttor och skit här, alltså det är jag fan rädd på. Jag vet inte hur rädd jag är för så här råttor och skit. Alltså jag skojar inte, jag hatar det. Farfar. Farfar. Ja, där ser ni, där bak är det. Ingången. Ja. Det här är jag på min sportlov, vad är ni då? Ja, nu blir det en liten minitunnel här. Det lyser typ där borta, jag tror det är utgång tror jag. Är det utgång på onsdag? Är det utgång på onsdag eller? Nej asså, jag vet, det är... Oh fuck, hörde ni det? Men vem var det? Var det någon med eller? Men det var ju där borta. Det är typ ljus där framme så jag vet inte. Vad var det där? Var det där du? Var det där du? Nej. Vadå nej? Jag vill inte, det är fan. Jalla, tänk om det går. Tänk om det är någon där. Det går. Det är bara en fucking dotta någonting. Var det du? Var det du? Nej. Alltså. Slå mig inte, slå mig. Ja, vi lyser med bara telefonen, för den här är då av sig. Kolla här. Händer ingenting. En helt... Ja, vi alltså. Går bara stanna hela tiden. Alltså det är någonting som lyser alltså jättelångt där framme. Vi ska ta reda på vad det är. Vi ska ta reda på vad det är. Tänk om det där typ så här uteligger och grejer så här bor. Alltså fuck. Du kan hålla den här. Du kan hålla den eftersom att du inte har någonting att kinga med. Och så håller vi alla lampor. Och ska jag fronta det? Ja. Du röstar. Ta min också fan. Jag vill gå och ladda den här bilen alltså. Jag ska inte. Sluta. Okej, den som kastar en sten och prankar. Du lallar. Den som kastar en sten och håller på att dumma sig nu. Alltså jag på riktigt, snälla bara gör inte det, för jag är jättelätt skrämd alltså. Och där, alltså, den blir bara mindre och mindre där gången. Ja, det här är jävligt. Okej, okay, vi har gått upp kanske så här 20 meter till nu. Vi tar jultomten här, men kolla här. Läskig jävla gubbe här. Kolla. Nu kommer som utgången där då. Vid Narnia. Tänk om det leder till någon jävla skattkista typ. En helt par. Ja, jag vet att nu är det så här typ 20 fps typ, när ni ser. Men det är för att kunna ha så mycket ljus som möjligt. Det är mycket ljus. Alltså, det är en lång bit bak nu alltså. Okej, det här är typ chill. Nu har det chill typ. Eller? Men jag är rädd för råttorna alltså. Jag hatar så här djur. Okej, jag hatar inte djur, men jag hatar så här. Ja, ni fattar vad jag menar. När en råtta kommer i en fucking tunnel där. Det är klart som fan man blir rädd. Det är bara en utgång här då. Ja, det är det. Undra vart? Ja, eller hur? Vart fan leder den? Vad är det här? Åh oh, jävlar! Vad står det? Shrek was here! Shrek was here! Ey, vänta! Ey! Din dörr ju! Ser ni hur långt det är? Det droppar, hallå, det droppar vatten! Ja, det kommer typ inte längre än det här. Då vill vi veta vart det här är någonstans. Åh oh, jävlar, det droppar skitmycket vatten här. Åh oh, jävlar det droppar! Alltså jag bara säger, det är jättefint väder. Hur såg det ut? Hur fan kan det? Kommer det härifrån? Bergkällan, det här är såhär Loka.
Ja, det är Luca. De kommer med burken här och lägger. Åh, för fan vad mysigt det är. Vad massa, kolla. Då har ni det här. Åh, fy fan vad äckligt. Det är någon där. Hör du det ljudet? Vad du va? What the fuck? Du har satt TC du va? Tjena! Bäckan! Ja men vi drar ut och kollar vad det är där framme. Ja, kom! Och kolla, fågeln där. Var? Jag ser den inte. Här uppe. Precis där uppe, ser du? Nej. Där, på den här grejen här uppe. Var? Den sitter på den här grejen som hänger ner här. Jag ser inte. I mitten. Vid den... Där, där! Åh, oh, det kommer till fågeln! Oh. Jag visste inte att du kunde låta sådär. Oj, visste du det? Ja, helt enkelt när man är TC liksom. Vad var det här inne? Ja, det är något rätt som går också. Jag ser folk som går där. Det är en grabb som cyklar. Ja, jag vet inte. Vad fan är det för ställe alltså? Jag vet inte. Alltså jag har inget med det. Får vi kolla på snabbt, man? Eller var någonting? Ja, ej. Okej, tydligen så är vi Eriksdals skol. Alltså vi typ... Fan, de får byta gå med. Ja, jag vet. Kolla. Men det är safe och så. Kolla. Fan, jag är skiträdd för fåglar. All right. Vi är ute igen, vi klarade oss. Shit, det är alldeles läskigt. Ja, alltså jag... Ni... Jävlar. Många kanske tycker att jag töntar och grejer, men alltså jag tycker sånt där är läskigt. Alltså mörka, övergivna tunnlar. Lampan slutar fungera, vi har bara våra lurar med som inte funkar ett skit liksom. Som tur är så, gången var inte jättelång, men den var ändå hyfsat lång. Det tog kanske en... Kvart. Ja, en 10 minuter, en kvart att gå alltså. Ja, första gången tog det typ 20 minuter kanske. Men nu när vi gick bara direkt tillbaka så gick vi snabbt tillbaka nu, tog det kanske 10 en kvart. Men det fortsätter ju, det är någon vägg där så fortsätter det längre bort liksom, jag menar vart någonstans. Men det här var ändå intressant att se. Dock många som har klottrat och bara... Det ligger cigarettpaket och massa skit överallt liksom, så jag antar att det inte hände så... Mysiga grejer här inne. Jag vet inte, då har vi gjort det. Jag har alltid undrat nu i 1,5 år vad som är här bak egentligen. Nu vet vi att det är bara en tunnel som leder ut till en annan vägg. Då vet vi det. Nej, vi rör oss i bilen och vet fan, drar tja kanske. Jag vet inte. De vekar Lukasson. All right, så vi är på väg till BAP. Ni känner till stället, jag känner till stället. Jag hänger där varenda dag nästan. Och inte nästan, men jag hänger där för ofta. Och för som har missat det så har jag släppt min egna burgare som heter V2 Burger. Den är live tills 3 mars. Och det är den vi ska ha käka nu. Jag är fett sugen på den. Jag och Daniel bara, nästa dagens lagga hos oss i natt. Han bara, Samuel, jag är så jävla sugen på din burger. Jag bara, ja, jag med. Jag skojar inte, den är så jäkla god. Så vi ska då käka nu. Och jag tror de flesta kanske har koll på det, för jag visar den på stories och videos hela tiden. Jag skojar inte när jag säger det. Alltså det är så många som... Jag har inte hört en enda person som har ätit den som har blivit missnöjd och inte gillat den. Så är ni förbi i Stockholm, käka i början. Och där är ett samarbete med BAP. Jag är tillsammans med BAP, så glöm inte bort det. Ett samarbete med BAP, fett schysst av dem att de gör det möjligt. För att ha sin egna burger, det är fan, det är en dröm alltså, det är en dröm. Vi ses på BAP, vi käkar lite lunch. De kallar mig för kingen, ibland kongen, ibland sjongen, ibland dingeledongen. Vi är på BAP, BAP, den nya gatan. Över stället, käka en burger, bam, bam, bam. Knack, knack, knack. För jag rullar upp min sobaja, farlig som piraja. Burger ner i kaggen, Anders Bagge ner i bam, bam, bam. Jag kan inte mer, nu går vi in, käka en burger. King som Anders Bagge, burger ner i kaggen. Protein, bänkpress och klipp. Oh, lasse kan. Ja, idag igen. Tjena. Det är bra. Tjena. Vi bara köpte godis igår. Kolla, Daniel har gått runt med det här godisbanet. Alltså det är nice, du har såhär mat på dig egentligen hela tiden, vart den går runt. Du vet att innan du skulle sova när du stängde av filmen, jag bara, godnatt. Nej, men. All right, vi beställde då, jag och Theo beställde, vet vad början, min börjare. Bam. Daniel, jag vet inte, vad har du på med? Jag käkar mycket godis, helt enkelt. Jag är inte så jättehungrig. Jag tog en börjare som heter Tasty Grove. Yo, då var det dags. Bob Fries, pastrami, det är
rödlök, det är ostsås, lite dulle. Och vad är det gröna för något faktiskt? Vad är det för jalapenos. Jalapenos, just så är det. Extremt, extremt gott. Sen har vi då den legendariska burgaren. Ja, alltså, det här är ju... Kolla på den, det är som den ska vara. Trevligheter, trevligheter, vad finns att säga? Och Theo? Tar ju Sampes burgare. Alltså jag har typ käkat Samuels burgare hela tiden, så jag ville testa något nytt. Jag tog en tasty, nej vad heter det, barbecue shui. Gjorde du inte alls? Tasty grow, sorry. Ja, tasty grow tror jag. Men nej, det här är barbecue shui. Tasty grow är någon annan så här, det var typ lebatt förut. Barbecue shui, har varit barbecue då? Tog jag, sa jag fel? Han sa grow, hör du? Ja, okej, jag ville ha en barbecue shui men jag tog en tasty grow. Fan vad du fryser, Daniel. Mm. Ska vi checka lite godis också? Ska vi checka lite här godis? Här ska vi checka lite godis? Ja! Visst är det gott? Lite efterrätt. Åh, fan riktigt det. Check klart nu. Fett gott. Klockan är 5. Och det är fortfarande ljus ute. Vilket jävla weather det är. Ja, det är för gatt alltså. Det är för gatt. Vad säger du? Kommentar, kommentar, kommentar. Det är nice, det är nice. Ja, det dunder, det dunder, det dunder, det dunder. 10 grader. Typ 10 grader, all right. Nu rullar vi hem. Eller? Ja. Ja.